Vill du spela med sen, Johan? Jag ska gå och lägga mig. Aha, men då ses vi någon annan dag. Johan! Oh. Nu börjar du bli hungrig. Oh. Vad är det för ammunition du har? 995. Nej. Och den. Men oh my god, du dött scabbossen. I mitt mag här. Åh, du dött scabbossen va? Nej, jag det är från en gunnan raid. Ja. Oh. Alltså i denna väskan är sjuka grejer. Och jag har prövat så du vet hålla inne kontroll och scrolla för kanske bara ducka lite så räknas det inte som att ligga i busken. Bara är lite du ligger ner redan. Jag vet. Jag vet. Faktum att du kan vrida dig så mycket betyder bara att något är fuckat. Du ligger ju i en buske också typ, om det var det du menar. Det verkar ju som det. Jag vet, det är därför jag inte kan röra mig, för de vägrar att man ska kunna gå igenom buskar typ. Krypa i buskar, ja.